Ja, det är fint. Den är blå och blå, va? Ja. Oh, jäklar. Han kunde inte gjort så första. Fan vad du...
Nej, nu är det stor press istället. Ja. Vad målpress. Det är inte mål. Jag satte en 4 meters putt. Bara titta bort kan ni. Bra andra kast. Inte bra. Akta Mika, för fan. I see.